Hej! Lilla busfröken, va? Va? Prata då. Va? Är det kuligt? Är det kuligt? Är det kuligt? Har du roligt? Lilla tjejen? Oj, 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 oj. Nu tar mamma fötterna under bordet. Va? Under bordet. Hallå där. Kuligt. Glada tjejen. Glada tjejen. Ser ut som en riktigt litet busfrö, du. Buse. Buse. Busi. Hej då, säger mamma och Evelyn. Hej då. Hej då. Vi avslutar med en vinkning. Hej då.